Ja, Mohamed Al-Hakim ska blåsa igång första semifinalen ut den här kvällen. Och det är då Elfsborg med Jesper Karlsson som sätter igång spelet. Elfsborg då förstås i gult. IFK Göteborg i blått och vitt. Som kommer här, han kommer här. Karishvili skjuter och Rönning räddar. Ja, vad kan han göra av returen? Han provar skott igen och så studsar den fel för IFK Göteborg, men ändå rätt till en hörna till slut. Fördel IFK här, som har börjat matchen bra. Ja, verkligen. Snabb omställning här där Sana sticker igenom bollen rakt igenom på en Karishvili i full fart och överraskar faktiskt Johan Larsson där på insidan om sig. Och lite tamt avslut får man ändå säga där, även om Rönning står rätt. Håll ut mot Johan Larsson. Det är en perfekt boll och en underbar nedtagning. Johan Larsson i bra läge och den går inte in i mål. Alla studsar på Anestis och sen tar ni stolpen ut sen. Ja, det är så otroligt nära 1-0 för Elfsborg här och Johan Larsson. Ja, lite tur måste man ha. Ja, återigen samma typ av boll. Denna gången är ytterbacken Johan Larsson som hittar in bakom Charachvili. Och så det där skottet. Tar den i stolpen också? Ja, visst. Insidan lår va och sen stolpen. Oj, vad bra spelat. Rasmus Alm skjuter och vilken räddning av Anestis igen. Och du flaxar med armarna, Erik, och undrar vad händer. Här är chansen. Skarven är bra. Och Rasmus Alm. Och så den där vänsterdojan hänger kvar från Giannis Anestis. Hörnan är hård och så skarven i ribban. Det är riktigt, riktigt nära Mattias Bjärsmyr. Ja, det där är förstås inövat. Här är det Elfsborg som är framme och det är straffspark för Elfsborg. När Jesper Karlsson tar sig fram och fälls av Viktor Wernersson. Och med 5 minuter kvar, straff för Elfsborg. Och Karlsson har gjort ett straffmål tidigare under säsongen. Det är Anestis IFK Göteborgs mål, det är Jesper Karlsson vid bollen. Straffen för Elfsborg. Och han tar den! Nej, den som fälls ska inte ta straffen. Så är det bara. Men Karlsson står åt sig returen i alla fall. Anestis klappas om och det ska han ju göra såklart. Ja, den där är bra mot Emil Holm. Han når bollen till slut och titta här då, Wernersson reverserar sig och det gör han. Viktor Wernersson, 1-0 för IFK Göteborg. Och han får ju ett fritt läge där inne också. Och bara stöta in den. Och ledningsmålet kommer 7 minuter in på den första förlängningen. Simon Olsson ut mot Larsson, Johan Larsson. Här Sivert Nilsson ner och där kommer nicken och räddningen i stolpen. Titta! Anestis räddar i stolpen. Var det Larsson som nickade? Ja, ett bra inlägg också av Helten Lisen och där kommer han väldigt, väldigt fint upp, Johan Larsson. Men den där räddningen är otroligt bra. Kan vara ytterligare några sekunder med tanke på att vi hade en minut stopp här. Jesper Karlsson i skottläge. Skjuter Karlsson, Anestis räddar igen. Giannis Anestis, den där greken, är otrolig ikväll. Otrolig mål! Ja, men det där är ett superskott och en fantastisk räddning där av Anestis. Jesper Karlsson kommer rätt vän framför och straffområdet och avfyrar ett fantastiskt bra skott. Och äntligen får han skottläge i ett bra läge. Tim Rönning är framme nu. Målvakten Tim Rönning där med den där tröjan, ni känner igen den. Bollen mot Simon Olsson, stöter på många meter och Rönning skjuter utanför! Tim Rönning stöter den där bollen ut.